Ett här är den andra markisen och den är ju så att den har, när de har sytt den här så har ju den ja, det har ju blivit liksom som att den har blivit perforerad, så den är ju helt, som ni ser, helt vikt här, så att den går ju, sätter man tillbaka den så går det ju jättebra att sätta tillbaka den, men så åker den ut igen för att den är vikt. Och här, ja, här är den ju liksom nästan helt gått sönder. Så att, ja, när jag fällde ner den här och fällde ut den så åkte den, hela den av. Så att den åkte av från den här. Och eftersom den är som här, ser ut så här, så ja, tråden är ju borta liksom här. Så går det ju liksom inte att sätta tillbaka igen. Tack för att ni kan fixa det åt oss.